Välkommen allihopa till en ny episod av The Manager Race. Jag är ledsen att det inte har kommit ut video som det ska normalt. Jag har varit sjuk, jag har haft prov. Så mitt schema med videouppladdningar har varit lite rubbat. Jag tycker vi slutar snacka, hoppa direkt in i episoden. Och så ska vi öppna dessa två Jumbo Premium Packs. Första Jumbo Premium Packet. Ska vi få något? Cahill! Nice! Är det så att ni vill använda Cahill i ert lag så är det bara att skriva det i kommentarerna. Jag vill jättegärna ha en walkout på live-reaktion och inspelat. Det har jag fortfarande inte fått. Snälla, kan vi få det nu? Nej, definitivt inte med ett non-rare-kort. Ja, det här var det snuskigaste. Då har vi alltså ert lag här på skärmen. Och från den förra episoden fick två kommentarer exakt lika mycket likes. Och som tur är så ville de båda kommentarerna ha samma sak. Det är alltså dessa två. Ni vill alltså att vi ska skaffa Mané, Zuma och Luke Shaw. Så jag tycker att vi bara gör det med en gång. Då har vi alltså köpt dessa spelare som ni har velat ha. Och jag tog alltså bort Huth och la in Zuma här. För jag vet att ni ville att vi skulle skaffa Ogbonna en gång. Så det blir alltså Zuma och Ogbonna här. Sen har vi Luke Shaw på vänsterkanten och även Mané. Så kylig han är. Han är tillbaka. Det ska bli riktigt kul att använda honom. Och samma sak med Hazard. Han kommer alltså spela för att ni har inte sagt någonting om honom. Så han kommer vara kvar även i den här episoden. I den här episoden kommer det alltså vara ett lag som kommer köra två matcher. Så vi kör igång. Fruktkingen, ert lag och episodens första motståndare kommer upp mot det här laget. 3-5-2, jag vet inte varför han har Coman där på typ, jag vet inte, 3 i kemi. Alltså sådär får man ju inte göra. Alltså jag slog i huvudet i bollen. Vet ni vad, vi ska för skojs skull skotta med Eden. Kom igen Eden. Oh, det såg nära ut, det såg nära ut. Rashford! Kom igen, bryt ner! Skjut Rashford! Oh. Lägg den till Mané! Åh, vilken boll! Vilken boll! Vad ska vi göra? Jag vet inte! Vad är det som... jag vet inte vad jag gjorde. Men nu Kanté. Alltså, det är som är så dåligt. Kanté själv här. Det finns ingen CDM som kan hjälpa honom. Jag råder er verkligen att byta formation. Ni får göra som ni vill, men det är väldigt jobbigt att försvara med bara Kanté. Och vad är det som händer? Han missar, eller var det offside? Va? Jag fattar inte vad som hände. Ta den då, Rashford. Lägg upp den! Skott! Men du skojar med mig! Lägg den! Du måste sätta den, Dele Alli! Harry Kane! Till Mané! Mané! Nej, Mané! Åh, jag ville säga så kyrig du är. Lägg den. Lägg den. Come on! Varför missade du den? Okej. Okay. Åh, alltså. Dele Alli släppte bollen. Vad har hänt med Dele Alli? Gå och kolla tillbaka det där hur typ Dele Alli bara släpper bollen. Alltså, det var meningen att det skulle till Dele Alli. Det var det som var grejen. Så om inte Harry Kane var där hade vi tappat bollen. Och så köttar vi med Mané! Nej! Åh, jag vill säga Mané, så kylig du är! Gå och bejer in! Vilken pace han har! Men varför hoppar du över bollen? Dele Alli hoppar över bollen. Rashford hoppar över bollen. Dele Alli missar upp ett mål. Va? Ni borde ha typ 5-0 eller någonting. Till Hazard. Ja då. Lägger den. Rashford! Ahe. Vi vinner och ert lag kan man hem 3 poäng. Det är det viktigaste. Men jag tycker definitivt att ni förtjänade fler mål. Då har vi alltså 6 poäng i division 7. Episodens andra match kommer alltså vara med mitt lag. Och som ni ser, jag har gjort förändringar. Jag har aldrig provat Konoplyanka eller Castro. Och det är ett standard 4-1-2-1-2 BPL-lag. Det här måste vi köra, ta hem alltså. Jag kommer ändra om lite så Danilo. Han kommer inte få spela Cam utan det är Pastore självklart. Och det är Jonas. Direkt på skott! Oh! Bra spel! Lukas! Ja, Pastore där. Vilken boll till Pastore! Pastore, kan han avsluta? Nej, det är klart han inte kan. Ta den! Bra Jonas! Jonas! Nej, vilken räddning, Karius! Kan han sluta fega så segt? Han leder ju inte ens. Jag ska låta honom komma till min plan halva. Sen ska jag ta bollen. Jag ska göra ett mål och så ska jag göra samma sak. Vänta bara.
men snälla någon. Va? Rött kort! Vad gjorde han? Jag rätt åt dig. Vad är det han gjorde? Nej, jag får kolla på det när jag editerar videon. Vad är det han gjorde? Vad håller han på med? Kom igen, Conor Bianca. Vilka fötter han har! Vilka fötter han har när han skjuter! Åh! Conor Bianca! Vilket mål han kunde ha gjort! Jonas skjuter Karius igen! Alltså jag måste bara göra ett mål så att den här killen slutar fega. Men kolla på honom! Kan du komma? Anfall! Fegis! Ja då. Snälla pastore! Ja men du skojar med mig! Åh! Oh! Där har vi någon! Det är Castro! Men varför kan ingen skjuta? Och nu börjar det igen. Jag hatar denna killen. Sicken irriterande kille. Kolla på honom. Han leder inte ens. Hoppas han snubblar på ett bananskal eller någonting i verkligheten. Jonas! Självklart är det ingenting som går in. Jonas! Men du skojar! Skjut in den! Just det är så gött! Det är så gött! Jag ska, nu kolla nu, 83 minuter, jag ska sitta och passa där bak hela tiden. Han ska få smaka på sin egen medicin. Nu parkerar vi bussen. Och så vinner vi bollen. Ja, nu vill han helt sitt anfalla. Ja, nu ska han få. Nu ska han få. Nu ska han få. Hur känns det? Hur känns det? Ja, jag hoppas du gillar det här. Enjoy. Så, och så ska vi göra så här. Kolla, hur känns det? Hur känns det? Fast det lärde jag att spela FIFA som en normal människa. Han förtjänade det så mycket. Jag önskar jag gjorde mål i första halvlek. Jag hade slösat hela andra halvlek på att göra samma sak. Helt seriöst vad lack jag blir på sånt här. Vi lägger den matchen bakom oss. Jag var väldigt irriterad, så jag är hemskt ledsen om jag skrek väldigt mycket. Jag vet inte hur mycket jag tar med det när jag editerar. I alla fall, vi har 9 poäng i division 7. Sista motståndaren för episoden kör ett Premier League-lag. Och han har Lukaku på topp, som är faktiskt väldigt, väldigt OP. Och även Begovic i mål. Vi söker till Harry Kane här. Hazard lämnar in den. Jag vet inte vem det där är. Det är någon som är på kan skjuta. Va? Vad är det för svenska? Där har vi någon. Vem är vi här? Mané! Men du skojar, det är min tredje ribba idag i denna episoden. Kan man få så många ribbor? Det är bara FIFA 16 som man kunde få så mycket. Eden Hazard, vilken boll. Lägger in den. Kane! Du måste skämta med mig. Vilken räddning. Vi kollar på repriset. Titta här. Begovic med armhålan. Vad är det för hacks? Vad är det där? Det är bra. Gå in i varandra sådär. Exakt. Och nu kommer det bli ett mål typ. Rashford. Rashford! Yes! Kom igen! Vilken kung du är! Jag satt och klagade på honom i början av första halvlek. Men han gör det där viktiga målet. Mycket viktigt. 1-0. Eden! Med en finess! Vad är det för finess, Eden? Det är därför jag finessar nästan aldrig. Jag gillar verkligen inte att finessa. Vem har vi här? Skott direkt! Åh, man, Hazard! Den ska du ju sätta. Vi provar Harry Kane långskott. Oj, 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 vi jätte, hur gör man den? Han får Jonas målgesten. Mycket snyggt. Väldigt, väldigt snyggt Harry Kane. Vi har Luke Shaw. Vänster dojan. Vad var det där? Boxade han typ min försvarare? Kolla skottet, den var på väg in. Ja, han räddade den. Och sen så, det lär aldrig bli offer där. Åh nej. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Ja, vi släpper in Kane igen. Och långskott. Nej, inte varje gång. Klarar inte av Kantés styrka. Rensa. Nej. Jag såg att det där var riktigt farligt. Wow. Träffar ribban och går ut. Vilken tur vi har.
Matchen är över och ni vinner alltså med 2-1. Jag vet faktiskt inte om jag glömde att ta med, vad heter det, betygen från den första matchen. Men i alla fall från denna matchen så har ni dem här. I och med denna vinsten så har vi alltså 12 poäng i division 7 med 4 raka vinster. Det var alltså matchspelen från den här episoden och vi har ert lag här på skärmen. Ja, kom ihåg att skriva alltså en kommentar om ni vill ändra på någonting eller så. Och kom ihåg att likea varandras kommentar, för det är den som får flest likes som jag kommer att välja ut. I eran bank så har ni alltså 24 000 coins som ni kan spendera på nya spelare om ni vill det. Eller om ni vill bara behålla dessa spelare eller byta formation, det är helt upp till er. Det var allt för den här episoden av The Manager Race. Om ni tyckte om episoden får ni jättegärna lämna en like. Är det så att ni vill se den förra episoden av The Manager Race, är det bara att gå upp här och så trycka där, så kommer det ta er till den förra episoden. Och jag hoppas ni får en trevlig dag, så hoppas jag att vi syns i nästa video. Ja, det är gött allihopa.